bindningsenergi. Jag heter Marcus Berg på Karlstads universitet. Jag har fått hjälp med den här videon av flera gymnasielärare. Det jag egentligen vill komma fram till här är bindningsenergi i kärnfysik. Jag kommer använda koncept om gravitation för att röra sig i fält. Detaljerna av det jag kommer att säga är universitetsnivå. Men flera av de stora dragen i det jag ska säga är gymnasiefysik. Så ofta är bindning mer bekant från kemi. Varmkorv har energi. Vad betyder det? Jo, näringsvärdet om du slår upp det kan vara runt 1000 kilojoule. Det brukar anges per 100 gram. Om man översätter det till joule per kilo så blir det 10 megajoule per kilo. Det låter rätt mycket, men en joule är ju ganska lite som man ser här. Hur får kroppen egentligen ut den här energin? Jo, energin är på något sätt låst i kemiska bindningar i varmkorven. Om vi tänker oss att det är en kurva för energi så börjar jag här borta. Enzymer kan tillåta att vi bryter ner det här. Vi får ut mer energi än vi hade tidigare. Ett annat bekant exempel på att lagra energi är ett batteri. Det har blivit en liten revolution i elbilar tack vare förbättringar i sådana här batterier. Den tillgängliga energi man kan få ut här är drygt 40 megajoule per kilo. Så det är jämförbart mycket med varmkorv, men det är lite mer. För att gå till något som är lite närmare det vi ska prata om så kostar energi att bryta upp vatten till väte och syre. Det gör man med elektrolys i kemi. Så en intressant fråga är hur mycket kostar det? Hur mycket spänning ska man slå på för att bryta upp vatten med elektrolys? Om vi istället gör tvärtom och slår ihop väte och syre till vatten, får man då ut energi? Om man förstår den här frågan i kemi så hjälper det att förstå den i kärnfysik som jag ska prata om här. Tänk på en skidbacke som Bräntberget i Umeå, där jag åkte mycket när jag var yngre. Om man kommer med bilen och parkerar här borta och så saxar man upp för backen här och så åker man ner här. När man kommer fram hit så har man mer rörelseenergi än man hade lägesenergi när man var här uppe. Det är den här liknelsen vi ska ha i åtanke. Genom att lägga in lite energi här när vi saxar upp får vi ut mer energi än vad vi använder för att saxa upp. Nu då till Coulombare igen. Så Coulombs kraft är elektrisk kraft. En atomkärna och en annan atomkärna repellerar varandra med elektrisk kraft som når långt. Medan den starka kärnkraften, det här limmet mellan kärnpartiklarna, det når inte så långt. Så de här partiklarna limmas ihop. Och de här limmas ihop, men de limmar inte upp varandra om de inte kan få så komma väldigt nära varandra. Så den här känslan du ska få här är alltså att de här, när de är långt borta från varandra, vill de här två atomkärnorna repellera varandra. Men när de kommer väldigt nära varandra så vill de slås ihop. Fusion. Nu ska jag försöka på ett relativt enkelt sätt förklara en viktig aspekt av bindningsenergi. Anta att vi har två partiklar som attraherar varandra. Vi håller fast den här, så ritar bara ut pilen på den som får röra sig här. Men den är i sin tur fastsatt i en liten fjäder. Man får välja nollpunkten för energi i ett system fritt. När vi håller i den här partikeln här så väljer vi nollpunkten hos energin till noll. Och så släpper vi. Och då lagras den energin som drogs in här i fjädern. Fjädern har alltså fått en positiv lägesenergi. Som en halv gånger fjäderkonstant en gång hur mycket man drog ut i kvadrat. Men det viktiga är att den är positiv och det ska bli noll om total energi är bevarad. Därför måste bindningsenergi för två partiklar med attraktiv kraft mellan varandra vara negativ. Om partikeln var långt bort kallar vi energin noll. Energi brukar man specificera relativt någonting. Så den är bara negativ jämfört med långt bort. Så energi mäts ju i joule eller newtonmeter. Du kanske sett formeln att arbete W är kraft gånger sträcka. Men den här formeln bokstavligen gäller bara för kraft som inte beror på läget. Så om vi drar och så ändras den här kraften F som en funktion av S, då gäller inte den här formeln riktigt. Vi tar det konkreta exemplet av gravitationskraft. Om vi har jorden och så har vi månen på ett avstånd där radien är lika med månbanans radie. Och så vet vi Newtons konstant och massan hos jorden och massan hos månen, så kan vi räkna ut den här kraften. För att lätt kunna rita och räkna med saker är det ibland praktiskt att avdimensionalisera som det heter så fint. Det betyder... De här är ju konstanter G, M och M. Så vi kan baka ihop dem i en konstant som jag kallar C0. Bara hitta på någon namn. Och den ser ut så här. Den här konstanten är Newtons konstant G gånger jordens massa gånger månens massa genom månbanans radie i kvadrat. Om vi slår in det här på miniräknaren, prova gärna, så får vi en väldigt stor kraft. Det viktiga för oss just nu är bara att den här kraften, som är någon slags referenskraft, är konstant. Så det enda beroendet vi har här egentligen är på det lilla RM. Där jag har definierat RM som hur många gånger radien är månbanan i radien. Så om RM är 1 så har vi R lika med månbanan i radien. RM lika med 2 så har vi dubbelt det. Eftersom kraften beror som inversa kvadraten av radien. Så när vi har månbanan i radien RM och så dubblar vi den. Då kommer kraften att gå ner till en fjärdedel av den här referenskraften. Det är ju nu intressant i sig, men just här är det en uppvärmning för att använda till elektrisk kraft. Som alltså en väldigt liknande form. Om vi delar med C0 så får vi något dimensionslöst på den här axeln. Och vi har något dimensionslöst på den här axeln. Och hade vi haft en kraft som var konstant lika med C0. Då hade arbetet att komma från 1 till 2. Vi hade fått ut det från en gånger hur långt vi har tagit oss med vilken kraft vi har använt. Men nu beror kraften på läget. Så måste vi räkna ut arean under den här grafen. Med en kraft som avtar ju längre bort vi kommer från jorden. Och vi tillför energi nu. Så som jag försökte argumentera tidigare så är bindningsenergin negativ.
När du tillför någonting så får du svar som är belopp mindre än du hade tidigare, så måste talet ha varit negativt till att börja med. Så det här är generalisering av v är lika med f gånger s, som är integralen av f gånger hur långt vi har tagit oss. Så vi stoppar in f lika med c0 genom rm kvadrat här. Så ser vi att rm är konstant, så dr är lika med rm drm. Så vi ser att vi kan flytta ut c0 och rm som är konstanter ur integralen. Då har vi en dimensionslös integral kvar som matematiker gillar att jobba med. Integralen 1 genom rm kvadrat är minus 1 genom rm. Så utvärderar vi den, de här två raderna, 2 och 1. Då får vi ett positivt tal som är c0 rm genom 2. Och den här halvan kom alltså för att vi inte hade den här boxen som skulle haft area 1 gånger 1. Utan vi har bara den här biten som har tydligen halvaran av hela boxen. Det är också att vi nu har enheten energi, någonting med enhet newton, gånger något med enhet meter. Det är mycket energi vi måste tillföra för att flytta månen härifrån till dit. Då kan vi införa en gravitationell lägesenergi. Så vi såg här att vi hade minus någon konstant energi genom radien. Så vi ser att när vi går från 1 till 2 så får vi den här halvan som vi bara kan läsa av i den här plotten utan en integral, därför att integralen här är redan utförd. Du kanske är mer bekant med gravitationell potentiell energi, MGH, och det följer från den här formeln som en approximation. Om man sätter R lika med jordyteradien plus något litet avstånd H över jordytan, så gör du en approximation att H är mycket mindre än jordradien. Då får du MGH som lägesenergi. Men den här formeln är alltså den vi jobbar med här för gravitationell lägesenergi. Men vi ritar hela tiden den här månen som att den står stilla. Vi vet att den går i en bana. Den har rörelseenergi. Så vi skulle komma här och putta på den. Om exempel kom en komet och träffade månen så att den åkte fortare. Skulle den då gå in i bana eller ut i bana? Då kan vi börja med att betrakta den här uppgiften ur gymnasieboken kapitel 6. Givet en månens baneradie och periodtid, beräkna planetens massa. Utifrån det avgör vad det är för planet. Det är alltså den här uppgiften. Här använder man sig av att det är Newtons gravitationskraft som utgör centripetalkraften som håller månen i en approximativ cirkelbana. Så den totala energin är rörelseenergin plus den potentiella energin som vi kan kalla bindningen. Men då ser vi att när vi stoppar in den här formeln där, så fast vi har tagit med den positiva rörelseenergin, så var den tydligen mindre än den gravitationella potentiella energin. Och den totala är negativ. Så den ser ut så här. Nu med den här tvåan, inklusive rörelseenergi, som vi puttar på månen, så ökar baneradien. Så det är viktigt att förstå att i det här exemplet är alla de här raderna i princip stabila banor. Men man kan hoppa mellan olika banor genom att från ett yttre system, till exempel en komet eller någonting, tillföra energi. Vi antog cirkulär rörelse, egentligen är det en ellips. Det är en väldigt viktig fråga, det så kallade Kepler-problemet. Räkna ut vad banorna är av månar runt planeter eller av planeter runt solen. Där har man en så kallad rörelsemängdsmomentsbarriär som vi inte ska gå in på här, men det visar att det kan finnas stabila banor. Hur som helst, cirkulär visar sig som en bra approximation för till exempel månen. Det vill säga den riktiga månbanan är inte så här oval som jag ritat i den här bilden. Så en approximation var cirkulär bana. En annan var, vi struntade i solen fast den är jättetung. Så egentligen borde vi ha tagit tre kroppssystem. Ett sånt system, sol, jord och någonting litet, det kan vara månen, det kan vara en jordsatellit, har så kallade Lagrange-punkter. Så det här är en fin ritning av den potentiella energin som funktion av läget. Och då finns det så kallade parkeringsplatser här där man kan sätta satelliter. Och det här har alltså att göra med ett trekroppssystem. Det finns exempel en punkt mellan solen och jorden där de drar lika mycket i en satellit. Förstår du varför den punkten är närmare jorden än vad den är solen? Hur som helst, det vi ville göra här var elektrisk kraft. Den elektriska lägesenergin, så istället för GMM så är det KQ1Q2. I det här fallet kommer jag två partiklar med samma laddning, plus i det här fallet. Och då blir det bara K gånger Q kvadrat. Tar jag en typisk radie här, kan vara ett par 15 meter. Det här är alltså bara en grundenhet här. Jag hade kunnat ta en 15 meter. Så här är det återigen en konstant som jag nu kallar C1, för att inte blanda ihop med C0 från tidigare. Det är någon energi som är ganska liten med vardagsmått mätt. Men den är ganska stor för partiklar, 720 kilo elektronvolt. Elektronvolt är energin som en elektron får om den accelereras genom spänningen 1 volt. Det är ungefär 1,6 gånger 10 upphöjt minus 19 joule. Elektriska lägesenergin ges av en konstant C1 med enheten energi delat med RK, där RK är en dimensionslös storhet som ser hur många gånger längre bort vi är än den här grundradien. Och då kan vi plotta 1 genom RK som ser ut så här. Du måste tillföra energi för att putta den här plusladdningen i den här backen mot den andra plusladdningen. Men om det här till exempel är två protoner finns en attraktiv kraft också som är stark kärnkraft. De attraherar varandra, men vi håller den här stilla nu och tittar bara på kraften på den här. Det här kallas Yukawas potentiella energi för stark kärnkraft. Låt oss bara ta den som given just nu. Tänk dig på att det är någon röd graf här som är att den här vill falla inåt. Det är väldigt kort räckvidd på det här. Så långt ut här den här nästan platt, så den känner inte av alls att den ska fara åt något visst håll på grund av den här kraften. När den kommer nära så känner den att den vill falla inåt. Det enda vi behöver göra nu för att förstå den totala kraften är att plussa ihop den här funktionen och den där funktionen. När vi gör det får vi den svarta grafen. Så vi ser att om vi puttar här över den här backen så faller protonen in i den andra protonen och vi kan få fusion. De kan slås ihop.
Så min poäng var här att det finns en kolumnbarriär. Om vi börjar här långt bort så måste vi putta upp för över den här backen. Men sen kan vi få ut mer energi än när vi är saxade upp här. På samma sätt som enzymer hjälper till att spjälka varmkorv. Så en tillämpning här är kärnfusion i solen. I solkärnan är ungefär 15 miljoner grader. Så enligt termofysik är en typisk energi hos protonerna Boltzmanns konstant gånger temperaturen. I fysik 1 gymnasieboken finns det en liknande form med 3 halva här. Men här kör vi bara ungefär så att energin här blir ungefär 1 kiloelektronvolt. Det viktiga är att det är mycket mindre än några 100 kiloelektronvolt som var den här kolumnbacken. Det verkar inte räcka till vätefusion i solen. Så då skulle inte solen kunna lysa som den gör. Men vissa protoner har mer energi än medel. Det här var ju bara medel. Det finns en effekt i kvantfysik som heter tunnling. Proton måste inte alltid ta sig hela vägen upp. Ibland kan den tunnla igenom toppen av den där kullen. Med de två modifikationerna så händer det alltså ibland att två protoner kan slås ihop till helium i solen och få ut energi. Och det var egentligen min huvudpoäng. Nu har bara några ytterligare kommentarer till några av de detaljer jag sopade under mattan tidigare. Den starka kärnkraften mellan kärnpartiklar är alltså attraktiv. Både för protoner och för neutroner. Och det här är en grov approximation med de här grova värdena. Vi ser att om protonerna är flera gånger den här grundavståndet 2,15 meter ifrån varandra så är den här exponentiella nedtryckningen med e upphöjt till minus någonting att den här kraften blir försumbar. Så det tog länge innan folk började förstå det här för man behöver mycket energi för att kunna studera det här i detalj. En av de tidiga hypoteserna kring det här var Yukawa. Han fick Nobelpriset 49 för att ha förutsagt existensen av nya partiklar som kallades mesoner baserat på hans teoretiska arbete om krafter i atomkärnan. Mesonerna han pratade om kallas idag pi-mesonen eller pionen, inte att förväxla med blommor på svenska. På Scholarpedia som är en forskarversion av Wikipedia så finns det en väldigt detaljerad beskrivning av det här och även lite om historien bakom. Mycket mer avancerat vi behöver här. Så i modern partikelfysik säger man att partiklar utbyter partiklar för att känna av varandra. Till exempel att elektroner utbyter fotoner och det utgör elektrisk kraft. C3 här har att göra med mesonens Compton-våglängd så att protonerna utbyter de här pionerna, en slags mesoner, för att känna av varandra. Därför är mesonen uppfattad som en partikelvåg som bestämmer hur långt bort man måste komma för att den starka kärnkraften ska vara försumbar. En del backar kan ju ha parkering någon annanstans. Kanske man måste saxa in lite mer energi för att få ut den här jackpotten här borta. Men det du redan kan ha frågat dig är, var kom den här energin ifrån? Kanske kör du bil hit upp och parkerade, så vi måste ju först tillföra den energin. Men när det gäller att slå ihop protoner så fick vi ut den energin utan att ha kört till någon parkeringsplats. Så var kom energin ifrån? Passa gärna videon och tänk en minut. Var tror du den här enorma lagrade energin i de här vätekärnorna ursprungligen kommer ifrån? Beror svaret på atomnumret? Är det samma svar för väte, eller kol, eller guld? Nej, det är olika svar. För väte kommer från Big Bang-fusion. Kol kommer från stjärnor som dör, till exempel supernovorna, tunga stjärnor sprängs. Men guld kommer från en neutronstjärna slås ihop, som är kilonovan, som detekterades av LIGO-experimentet 2017. Med andra ord, den här enorma lagrade energin kommer från processer som hände innan jorden skapades för drygt 4 miljarder år sedan. Så det här är en energireserv som är av kosmiskt ursprung. Och det beskrivs mer på den här sidan om nukleosyntes, hur atomkärnorna ursprungligen uppstod. Och det är enorma mängder data i en sån här nuklidkarta. Vill du veta lite mer om teoretisk kärnfysik som jag inte har tid att prata om här, läs gärna mer om droppmodellen, eller formen för bindningsenergi, eller skalmodellen. Som man såg där med Yukawa, så försöker man idag ofta förstå det här utifrån partikelfysik, med soner och elementarpartiklar som kvarkar och gluoner och sånt. Låt mig bara säga en sak om lite gammaldags kärnfysik. Det finns en formel för bindningsenergin som är av masstal A och atomnummer Z med lite konstanter här. Om du knackar in de här raderna i matematika så kan du göra en plott av den teoretiska bindningsenergin i megaelektronvolt som funktion av antal neutroner för givet atomnummer. Så exempel för järn ser vi att 30 neutroner plus 26 är 56 kärnpartiklar. Är inte riktigt minimum som det borde vara. Approximativt ser vi att de här två nukliderna av järn, bägge verkar vara ganska stabila. Sedd snett ovanifrån ser den här plotten ut så här. Och i matematiken kan vi vrida på den här plotten och få lite känsla för olika mängd neutroner som är på horisontella axeln här. Så vi ser att de mest stabila nukliderna är inte ute efter att ha lika många protoner som neutroner, utan det verkar vara fördelaktigt att ha lite fler neutroner här.